Tjena, tjena. Du skulle inte kunna hjälpa till med en snabb grej. Du får 50 spänn. Jag ska med bussen här precis nu. Ja, men den går ju inte för som 10 minuter. Jo, nej, den går nog. Nej, häng med. 50 kronor. Häng med nu. Häng med nu. Häng, 50. Häng, jag kan på. Inte gå för långt. Nej, det är inte så långt. Jag bor i lägenheten här uppe. Men vad ska vi göra uppe i lägenheten? Du ska hjälpa mig med en grej. Jag tycker inte det här känns bra. Då missar jag bussen. Det där är en helt annan buss. Nej, det är min buss. Nej. Kronor, det är snålaste jag har hört i mitt liv. 50 kronor. Vet du vad den här jackan kostar? Den kostar 1 och 2. 1 och 2? Jag har 50 kronor. Ja, den har kostat... Jag har sett en 50-lapp sen jag köpte en lördagsgodis sist. Har det blivit ett mynt med det? Köpte du lördagsgodis i helgen då, eller? Nej, men det gör man ju inte när man är vuxen. Nu måste du säga vad vi ska göra. Vad ska jag göra? Säg vad du behöver hjälp med, annars går jag nu. Jag ska göra det. Du måste säga, alltså... Jag fastnat med handen i röven. Har du fastnat med handen i röv? Och du inser kanske att jag känner mig lite kidnappad nu. Ja, man gör ju det. Det blir ju så. Våning 4. Här bor jag. Ja, kom. Två, tre. Det gick! Det gick! Alltså, shit vad... Vilken lättnad, kanske. Ja. Alltså, din buss... Alltså, nej, du skulle ju iväg in till stan. Skit i bussen. Nej, jag kan hemma äta middag istället. Men, låt mig få bjuda dig på middag. En jättegod carbonara med schalottenlök i. Mm. När du åker till Italien, då måste jag rekommendera dig att åka till Pisa. Där har de en torn som lutar. Om du tänker dig, det ser nästan ut så här. Och så står, det står helt stilla så. Snett liksom. Du måste smaka på vinet också, det är Ponderosa Viognier. Mm. Det är från Kalifornien. Som kom på pasta carbonara. Ett varv till och där bor jag. Är det där Agneta och Kenneth bor? Precis, de bor under mig. Ja, känner du också Agneta och Kenneth? Ja. Nej, det här är den minsta världen. Ja, men det, och så har de lite... Allt det här är ju tecknat. Mm. I varje sekund så är det 24 teckningar som de lägger över på varandra. Oj! Allt i datorn. Oj, jag drömmer om ibland. Nej. Har du sett Nils Karlsson Pyssling? Alltså Lindgrens film? Ja, den när han blir pysselig. Den är inte tecknad, det är så säkert. Vilka stora huvuden de har. Gulluppluttar. Ja, det är det. Ibland tycker jag barn nästan kan vara smartare än vad vuxna är. Ja, att de kommer på saker som vi aldrig hade kommit på. Det är nog det att barn är så pass raka och ärliga mot varandra. Ja, det är nog det. Mm. Det tror jag faktiskt. Hej Jonas! Hej! Hej, vad kul att ni kom. Vilken kväll. Mm. Du har fått det så himla fint med. Ja, fina släktingar och ni har fått upp alla grejerna. Så vi var ju här. Eller jag var här när det precis hade, när de var helt nyinflyttade här och då var det inte alls samma. Så nu har de satt upp jättemycket med tavlor och gardiner. Det har faktiskt helt underbar smak. Ja. Hinner ni med allt i julstressen? Har ni köpt klappar och så till varandra än? Och... Jag har inte köpt några julklappar. Nej, inte det heller. Jo, det har vi väl, men det var ju vi... Ja, vi har bestämt lite att varannan dag får vi gå ut och handla julklappar. För det blev ett litet... missförstånd när vi gick ut och handlade samtidigt. Ja, vi möttes inne på Jack & Jones. Bådas favoritaffär. Och så står vi med samma jacka i händerna. Mm. Som vi ska ge till varandra. Sen har du köpt en lite större storlek än vad som kanske behövdes. Men det är sånt som man kan göra.
Ja, tar ni pepparkakor och blåmögelost? Ja, det är klart vi ska ta, det är klart. Har du ätit det? Jag har faktiskt aldrig provat det. Nej, det får du prova. Jag har nog aldrig frågat er hur ni träffades första gången. Det har ni inte berättat. Ja, det är faktiskt en rätt rolig historia att jag berättar. Mm, vad gott det var.